Den här aktieboken handlar inte om vilka aktier man ska köpa. Utan den ställer frågan, är det där med aktier en bra idé överhuvudtaget vid det här tillfället? Och tanken till den boken fick jag i slutet på 90-talet. När det var den här gigantiska aktieyran. Kommer ni ihåg den? Folk var som tokiga. Och det pratades om aktier överallt och det stora klippet. Och på tv hade de, jag vet inte om ni kommer ihåg det, men Stig Malm och Löparen varje torsdag tror jag det var i TV4. Där de liksom skulle hitta på den här fantastiska aktien som skulle gå som en raket nästa vecka. Och jag frågade Stig Malm vid något tillfälle om han tyckte det var förenligt med hans syn på klipp. Och då såg jag hur han liksom tänkte till, och det var ju inte det, va. Men det var galet då. Och det var ju för att marknaden totalt sett var, blev helt övervärderad. Och då skrev jag en bok som hette Tankar om aktiesparande. Och nu har det gått tid, och jag varnade då för så försiktigt man kan göra när man jobbar i Riksbanken. Jag minns vid ett tillfälle satt jag i en tv-studio och då var det några som journalister på, om det var Aftonbladet eller Expressen som jobbar med aktier, så tyckte att jag skulle avgå, för så där fick man inte säga, man fick inte varna folk för att köpa aktier. Nu har det gått 10 år och då tänkte jag ta fram den där boken och uppdatera den och arbeta om ett antal kapitel. Så får vi se var vi befinner oss, och det är den boken alltså som nu är aktuell. Och tittar man på den stackaren som då köpte och tänkte vara långsiktig i slutet på 90-talet, så har det gått berg- och dalbanor liknande kursfluktuationer sedan dess, men nivån är i stort sett densamma. Och det innebär att den som köpte då i slutet av 90-talet har egentligen inte tjänat så särskilt mycket i genomsnitt på sin portfölj. Och när man läser aktieböcker så får man intrycket av att man, ja, långsiktigt då är det, handlar om 3 år kanske, eller 2 år eller någonting sånt där. Men här ser vi exempel då på den som köpte aktier för 10 år sedan och har inte tjänat så mycket pengar. Och det reser ju frågan, är aktiemarknaden just vid det tillfället man tänker sig investera, är det en bra miljö? Finns det förutsättningar att det blir en avkastning här? Även om man köper Oriflame eller vad man nu köper för någonting. Trevligt. Sen har vi upplevt 2000-talets första finanskris som vi är mitt uppe i. Och då kan man ju bara lägga till, när man ska titta på den stora bilden, att finanskriser är faktiskt vanligare än vad vi tror. Det här är Sveriges 7:e finanskris sedan 1857. Och även om finansministern 1857 inte hette Anders Borg, men väl August Gripenstedt, så insåg även August Gripenstedt att man skulle rädda det finansiella systemet. Så han stödde redan 1857 Skånes enskilda bank. Och vad jag vill säga med det här är att de kommer tillbaka. Och det är ju oerhört viktigt för en aktiesparare att veta om det är på väg att byggas upp en finanskris som sedan leder till att kurserna faller med 60%. Och vi ser de här årtalen, och nu har det varit ganska nära med förra finanskrisen som var hemmalagad i Sverige. Den här kom ju utifrån. Och jag beskriver i boken att mönstren är de samma när det gäller finanskriser. Man känner igen mönstren samtidigt. Och så diskuterar jag lite grann kring krisens orsaker. Det här är egentligen i grund och botten vad nuvarande finanskris handlar om. Att skuldsättningen hos hushåll och företag, framförallt hushåll i USA, har stigit dramatiskt under 2000-talet. Och mycket av de pengarna används för att köpa fastigheter. Och det känner vi igen från slutet av 80-talet i Sverige. Det var likadant inför vår finanskris, att det var detta som skapade bubblan och sen så följde ihop. Och det gjorde det här också i USA. Jag vill i boken slå ett slag för det direkta personliga aktieägandet, och rådet, eller min uppfattning, är att köp hellre några investmentbolag istället för att köpa en förvaltad fond. Nu
Nu kommer Mikael Wolf snart här, så nu får jag väl vara försiktig, för många bankdirektörer blir arga på mig, de tycker att man ska köpa fonder. Det är himla dyrt att köpa fonder om man tänker sig en lång placeringshorisont på 20-30 år. Ja, de här små avgifterna, till synes små avgifterna, växer till sig och blir ganska stora belopp. Sen är det belagt i forskningslitteraturen sedan 50 år tillbaka att fonder slår inte marknaden. Som bäst så går de sämre än marknaden, särskilt om man räknar in avgifterna. Och det där blir de väldigt arga om jag säger det. Aktiemarknadens nav, eller vad säger jag, marknadsekonomins nav. Många är aktieägare i Sverige, men dessvärre är det inte så många som äger direkt. Och den andelen kryper ständigt. Och nu är vi på väg bort ifrån den personliga ägarmodellen i Sverige över till ett indirekt ägande, indirekt institutionellt ägande, där förvaltare förvaltar andra människors pengar. Och det känns, tycker jag, extra roligt att den här rörelsen, aktiespararrörelsen, är så aktiv och försöker lära svenska folket att spara direkt i aktier, för jag tror att det är mycket bättre i längden för ett land att ha det så än att ha ett starkt institutionellt ägande. Varför skulle vi inte till exempel kunna köpa aktier direkt för våra PPM-pengar? Varför ska det vara en massa fonder som är med i listorna där? Tjänstepensionen, varför ska man skicka in dem i försäkringsbolagen? Varför skulle man inte kunna köpa en egen aktieportfölj för tjänstepensionspengarna? Det här borde vi ändra på. Det här finns det mycket för aktiespararna att göra. Och staten är en stor ägare och huvudkontor på huvudkontor flyttar ut från Sverige av de stora svenska, tidigare svenska bolagen. Det här måste vi ändra på. Låt oss nu komma till aktiesparandet. Den traditionella strategin ser ut så här. Sprid riskerna, bygg en aktieportfölj, köp kanske 10-12 aktier. Och det var den gamle Nobelpristagaren Markowitz som kom med den uppfinningen i början på 1950-talet. Och det har stått sig sedan dess. Nästa punkt i strategin är att eftersom marknaden fungerar så bra så behöver vi inte syssla med någon analys av marknaden, utan allting ligger redan i kurserna och det spelar ingen roll när man köper, det viktiga är att man är långsiktig. Och finansiella bubblor, de kan man inte identifiera och de finns inte. Nu vet vi bättre. Vi vet att det förekommer bubblor och den största bubblan är naturligtvis den som vi såg i samband med millennieskiftet med IT-bubblan. Och likaså börskraschen 87. Nu är det några som är lika gamla som jag som vet, kommer ihåg börskraschen 87. Just det här. Ja, vad bra. Och då kommer du och jag ihåg börskraschen 87. Och nu har forskarna gått igenom allting och det finns inga skäl till varför kurserna skulle falla som de gjorde där på hösten 1987. Utan det är frågan om överreaktioner som inte hänger ihop med fundamenta. Och det innebär att köper man vid fel tillfälle vid en sån här bubbla, ja då kan man få vänta väldigt länge innan sparandet står på plus. Jag ska strax visa det. Och vi vet nu också, är väl belagt, att kurserna rör sig mycket mer än förväntade framtida utdelningar. Så vad betyder det här då?